Var i hela världen är Barron Trump? I åratal har han varit den mest mystiska medlemmen i Trump-familjen. Sedd, fotograferad, viskad om, men nästan aldrig hörd. Medan hans far dominerade rubrikerna och hans mor vaktade hans privatliv med stor precision, gled Barron i tysthet bort från offentligheten. Hans plötsliga frånvaro väckte oändliga frågor. Varför försvann han? Vad hände egentligen bakom kulisserna på NYU? Och varför fortsätter insiders att antyda att historien är mycket mer komplicerad och mer känslosam än någon insett? Rykten har virvlat om hans privatliv, hans förhållande med Melania och en sida av Barron som ingen förväntade sig. Vissa säger att han följer i sin fars fotspår. Andra tror att han gör uppror mot dem. Och nu, efter år av tystnad, öppnar sig Barron äntligen, bekräftar vad många misstänkt hela tiden och utmanar allt folk trodde att de visste om honom. Barron Trump är Donald Trumps yngste son och Melania Trumps enda barn. Och hans ankomst var en överraskning. Ingen av föräldrarna hade planerat att skaffa ytterligare ett barn, men Barron William Trump föddes den 20 mars 2006 på Manhattan och döptes 2 månader senare i Bethesda by the Sea Episcopal Church i Palm Beach, Florida. Från början trädde han in i en värld präglad av privilegier och synlighet. Barron växte upp i Trump Tower där han enligt uppgift hade haft en hel våning i takvåningen för sig själv i åratal. Ett överdådigt utrymme som ofta beskrivs som värt runt $100 miljoner, komplett med vita marmorspisar och Curara marmorpelare. Hans familjs rikedom gav honom tillgång till upplevelser som få barn någonsin får uppleva. Från lyxresor till specialbyggda leksaker, inklusive en miniatyr Mercedes-Benz med personlig registreringsskylt, var det en barndom präglad av komfort och överflöd. Utbildning togs på lika stort allvar. Barron gick på några av de mest elitskolorna i landet, med början på Columbia Grammar and Preparatory School på Manhattan, känd för sina krävande akademiker och prestigefyllda rykte. Det kapitlet i hans liv förändrades 2016 när hans far blev USAs 45 i president. Med flytten till Washington DC började Barron studera vid St. Andrews Episcopal School i PTOAC, Maryland, vilket bröt mot traditionen eftersom de flesta presidentvalsbarn hade gått på Sidwell Friends School. Beslutet tillskrevs till stor del Melania, som länge varit känd för att sätta sin sons behov framför konventioner. Melania var djupt involverad i Barrons uppfostran och valde att inte anställa en barnflicka trots att hon hade råd med det. Hon sa en gång att hon ville vara den som uppfostrade och tog hand om honom varje dag. Även om det var oplanerat var Barron enligt hennes egen uppfattning en välsignelse, en hon ägnade sig helt åt. Hon arbetade för att se till att lyxen som omgav honom inte hindrade honom från att ha struktur, disciplin eller en känsla av normalitet. Den balansen verkade följa Barron när han fortsatte sin utbildning vid Oxbridge Academy, en annan elitskola känd för sin akademiska noggrannhet. Klasskamrater och jämnåriga har ofta beskrivit honom som artig och vänlig. I en anekdot beskrev en ung elev honom en gång helt enkelt som mycket trevlig. Andra har delat liknande känslor online, inklusive en tidigare klasskamrat som senare påstod på sociala medier att Barron hade varit hennes första pojkvän. En tidigare klasskamrat vid namn Maddie påstod en gång på sociala medier att hon gick i skolan med Barron Trump och att han var hennes första pojkvän och hennes första kyss. I samma video mindes hon ett ögonblick som fastnade i henne. Barron bjöd in cirka 80 klasskamrater till Vita huset för att träffa sin far, som var president vid den tiden. När en annan användare senare frågade henne på TikTok om Barron var en bra person, var hennes svar enkelt och eftertryckligt: det bästa. Enligt de som kände honom visade Barron ingen av de arroganser som folk ofta antar kommer med rikedom eller makt. Istället beskrevs han som artig, jordnära och uppskattande av vad han hade. Mycket av den attityden tillskrivs Melania Trump, som gjorde en poäng av att ingjuta värderingar som ödmjukhet, disciplin och hårt arbete i sin son, trots hans privilegierade uppväxt. Den inställningen verkade också påverka viktiga beslut i hans liv, inklusive hennes val att bryta en långvarig tradition när hon valde vilka skolor han skulle gå på. För Melania var Barrons utveckling viktigare än synsätt eller föregångare. Barrons utbildning sträckte sig långt bortom klassrummet. Från en mycket ung ålder fördjupade Melania honom i sitt arv och sin kultur. Hon lärde honom sitt modersmål slovenska vid sidan av engelska, vilket gjorde att han kunde kommunicera flytande med sina morföräldrar.
År 2009 avslöjade hon att Barron också lärde sig franska, vilket gjorde honom trespråkig. Enligt Pulitzer-prisbelönade journalisten Mary Jordan, författare till The Art of Her Deal, är svenska fortfarande det språk Barron oftast använder med sin mor. Jordan har noterat att när familjen bodde i Vita huset pratade Melania Barron och hennes föräldrar ofta slovenska tillsammans, samtal som Secret Service inte kunde förstå. Donald Trump tyckte enligt uppgift att detta ibland var lätt irriterande helt enkelt, för att han inte visste vad som sades. Trots sådana ögonblick har det alltid funnits ett tydligt band mellan far och son. Barron beskrevs ofta som en spegelbild av sin far, något Melania själv erkände när hon kärleksfullt kallade honom Lille Donald. Melania berättade en gång för ABC News att Barron inte hade några problem med att klä upp sig i kostym och slips från ung ålder, och ibland imiterade han sin fars utseende. Men likheterna slutade inte vid utseendet. Donald Trump uppmuntrade konsekvent Barron att arbeta hårt och följa sina egna ambitioner, även om dessa ambitioner skilde sig från hans egna. Melania, å sin sida, gjorde en medveten ansträngning att stödja tid tillsammans och tog ofta ett steg tillbaka för att låta far och son knyta an. Hon sa att Barron verkligen såg fram emot den tiden. Även om han kan likna sin far i temperament, verkar Barron ha ärvt sin mors stilkänsla. Under sin tid i Vita huset blev han känd för att föredra sneakers framför finskor. Enligt skånigheter inkluderade hans favoriter New Balance 574 Core sneakers tillsammans med modeller från Adidas, Nike och Vans. Oavsett om han ska ut på en avslappnad utflykt eller på ett mer formellt evenemang har Barron alltid visat en tydlig känsla för vad som fungerar för honom. Under Thanksgiving-festligheterna 2019 sågs han bära en helsvart version av sina vanliga sneakers. Tidigare samma år, i mars, valde han ett par kamelfärgade sneakers i samma modell efter att tidigare ha föredragit en grå och vit version året innan. I början av 2020 fotograferades han i svarta sneakers i kombination med svarta jeans och en bomberjacka, vilket utan ansträngning gav honom en elegant och diskret look. Bara några veckor tidigare hade han setts i ett annat par med subtila reflexdetaljer. En sak var genomgående för alla dessa framträdanden. Barron stack ut utan att anstränga sig för mycket. Hans stil förblev enkel, ren och distinkt. Oavsett om han var klädd i avslappnade sneakers eller uppklädd i loafers, kompletterade hans skor alltid hans helhetsintryck. Hans förmåga att uppträda med självförtroende, i kombination med hans längd och skarpa modeinstinkter, förstärkte bara intrycket av att han i tysthet höll på att bli en trendsättare i sin egen rätt. Men inte alla delar av Barrons liv har definierats av stil eller bekvämlighet. Att vara barn till en högprofilerad offentlig person som Donald Trump medför allvarliga risker, några av dem djupt oroande. I augusti 2023 blev dessa risker mycket verkliga när en kvinna arresterades för att ha uttalat dödshot mot både Donald Trump och hans yngste son. Enligt rapporter blev en 41-årig kvinna från Chicago attackerad efter att hon påstås ha försökt ta sig in i Barrons skola och skickat hotfulla mejl där hon uppgav att hon hade för avsikt att döda både Donald och Barron Trump. Hon hävdade enligt uppgift att hennes handlingar drevs av starkt politiskt motstånd mot Trump-familjen. Secret Service tog situationen på allvar, inledde en utredning och fastställde slutligen att även om hon inte hade de omedelbara medlen att verkställa hoten, motiverade hennes beteende ett ingripande. Polisen avslöjade senare att kvinnan hade funnits på deras radar i åratal och att hennes familj redan hade uttryckt oro över hennes mentala hälsa och stabilitet. Tjänstemän noterade att hon enligt uppgift hade slutat ta receptbelagda läkemedel och åtalades för hotfulla meddelanden. Tack vare snabba åtgärder kunde situationen begränsas innan den eskalerade ytterligare. Sedan den händelsen har säkerheten kring Barron skärpts avsevärt. Vart han än går, oavsett om det är till skolan eller ute med sina föräldrar, finns det alltid skydd. Hans säkerhet har varit högsta prioritet för hans familj, även om de försöker bevara så mycket normalitet som möjligt. Den balansen blev särskilt viktig när Barron började på Oxbridge Academy, en privat gymnasium i West Palm Beach, Florida. Skolan arbetade nära Secret Service för att säkerställa att säkerhetsåtgärderna hanterades diskret med minimal störning av det dagliga livet på campus.
Föräldrarna informerades i förväg om den ökade säkerhetsnärvaron och skolledningen betonade att säkerhetsprotokollen skulle integreras sömlöst i den normala verksamheten. Oxbridge Academy låg nära i linje med Melania Trumps vision om den ideala skolmiljön, en som värdesätter akademisk excellens och mångfald, samtidigt som struktur och diskretion bibehålls. Lämpligt nog låg campus bara en kort 15 minuters bilresa från Mar-a-Lago, vilket gjorde övergången smidigare för Barron. Skolledningen välkomnade honom öppet och noterade deras entusiasm över att ha honom med i samhället. Även i skolan drog Barron oundvikligen till sig uppmärksamhet. Hans efternamn gjorde honom igenkännbar, men hans växande atletiska förmåga och genuina intresse för sport hjälpte honom att sticka ut på sitt eget sätt. Sport har länge varit en stor del av hans liv, särskilt golf, som fortfarande är hans favorit. Donald Trump är känd för sin hängivenhet till spelet, inte bara som spelare utan också som ägare till flera Trump-märkta golfbanor över hela USA. Under årens lopp blev helgerna på banan en stillsam bindningsritual mellan far och son. Vänner till familjen har noterat att de sett Barron spela golf med sin far långt innan Trump ens kom till Vita huset och beskriver Barron som en stark atlet i sin egen rätt. Fysiskt sett är Barron byggd för sport och hans närvaro är svår att missa. När han uppträder offentligt med sin familj är det bara hans längd som gör att han sticker ut. Inom familjen har han till och med fått smeknamnet den långa Trump. Trots sin unga ålder har han redan blivit längre än de flesta vuxna runt omkring honom. Rapporter placerar honom på runt 190 cm och hans far antyder ibland att han kan vara ännu längre. Den längden placerar honom högre än Donald Trump, som är runt 190 cm och längre än sina halvbröder Donald Jr. Och Eric också. Hans snabba tillväxt har gett upphov till spekulationer om hur lång han så småningom kan bli. Medan golf är hans klara favorit, sträcker sig Barrons atletiska intressen bortom fairway. Han har också visat entusiasm för fotboll och tennis. Hans passion för fotboll blev särskilt synlig under hans tid i Washington DC där han spelade för DC United Youth Academy. År 2017 träffade han DC United-spelare i Vita husets Easter Egg Roll medan han bar en Arsenal FC-tröja. Och senare samma år blev han uttagen till DC Uniteds U12-trupp för Development Academy. Han fortsatte att spela tävlingsmässigt i lokala ligor, inklusive matcher med Arlington Soccer Association under de följande åren. Donald Trump har konsekvent uttryckt sitt stöd för sin sons idrottsintressen. När han tillfrågades om Barrons framtid sa han en gång att om Barron valde att satsa professionellt på sport, inklusive fotboll, skulle han respektera det beslutet. Kommentaren återspeglade ett bredare mönster, uppmuntran utan stela förväntningar. Samtidigt har Barron visat intresse för affärer, ett annat område där hans fars inflytande är omöjligt att ignorera. Med det stödet i ryggen verkar Barron själv säker på att utforska olika vägar, vare sig det gäller sport, akademi eller bortom. Den självsäkerheten väcker naturligtvis frågor om huruvida han en dag kan följa sin far in i politiken. År 2024 klev Barron kortvarigt in i den politiska rampljuset när han valdes ut att representera Florida vid Republikanernas nationella konvent. Kort därefter klargjorde Melania Trump att hennes son tackat nej till rollen på grund av tidigare åtaganden. När höstterminen 2025 började vid New York University började en tyst fråga cirkulera på Greenwich Village campus. Var är Barron Trump? President Donald Trumps yngste son har varit märkbart frånvarande. Och till skillnad från sina syskon har han inte dykt upp på några större offentliga evenemang sedan januari 2025. Med undervisningen igång igen och inga tecken på Barron på campus har uppmärksamheten naturligtvis vänts till hans mor, Melania Trump, för ledtrådar. Enligt en källa som pratat med People kanske Barron inte alls saknas. Han kan helt enkelt studera på ett annat NYU-campus. Universitetet har platser runt om i världen, inklusive en i Washington, DC, där hans föräldrar för närvarande bor. Den möjligheten fick gehör när Melania själv återuppstod offentligt. Den 4 september 2025 rapporterade NBC att hon deltog i ett möte kopplat till en arbetsgrupp för utbildning i artificiell intelligens, vilket var ett sällsynt framträdande. Närstående familjemedlemmar menar att flytten skulle passa Melanias långvariga instinkt att hålla Barron nära. Hon har alltid varit djupt engagerad i hans liv
och med nya projekt på gång kanske hon balanserar sina egna initiativ samtidigt som hon hjälper till att vägleda sin sons nästa steg. En annan källa berättade för People att Barron har tillbringat mycket tid med familjen, suttit med i möten, utforskat teknikskapade idéer och lagt grunden för ett möjligt eget affärsprojekt. Om så är fallet skulle det vara vettigt att studera vid NYUs campus i Washington DC, eftersom det skulle hålla honom nära hemmet medan han utforskar möjligheter utanför klassrummet. Barron har aldrig haft en typisk universitetsupplevelse och att fortsätta sin utbildning på ett mindre konventionellt sätt skulle vara i linje med hur hans liv alltid har utvecklats. Medan Donald Trump kanske är glad över att se sin son visa intresse för affärer är Melanias inflytande lika tydligt. Hennes senaste arbete med teknikfokuserade initiativ och politiska insatser återspeglar en mer affärsinriktad inställning än många första damer före henne. Som historiker har noterat fungerar Melania mindre som en traditionell politisk partner och mer som en chef. Och det är möjligt att Barron i tysthet utanför campus har lärt sig av båda föräldrarna hela tiden.